Är en Syndapp 72 från första början som har gjort i ordning, har tagit lite grejer härifrån och lite därifrån och så att det, och gjort om den. Ja, det är en liten packväska där man kan ha lite verktyg i när man åker runt. Fast den här går väl aldrig sönder? Det kan hända att det gör. 11 juli, det är Mopperally 2021. Och i år så är det faktiskt rekord. Vi har aldrig haft så många ekipage. Och du kör vad då? Jag kör en push, ja. Med en hästkraft i, tror jag. Kanske. En? Otrimmat idag? Jag kör helt original, ja. Det är ju moppe. Ja. Vad är det för årsmodell? Ja, du. 77 kanske. Vick kompenserat idag, eller? Nej, tyvärr. Det är lite för dåligt med effekt, ser ut som mot alla andra här. Okej, du har misstänkt att det är några som har gjort det. Ja, det ser så ut tycker jag. Syndapp CS. Vickkompenserad. Lite lätt bara. För att hänga med de andra. Varför vill man ha en moped att skruva med lite då och då? Ja, det är väl lite nördig hobby kan man säga. Så här 15 år senare, efter 15 års moppekrisen så att säga, så en lite ny tändning så att säga på skruvandet med mopeder. Det här är ju Simson-mopeder som är från Östtyskland och ja, de har ju lite olika tema de här två. Min är ju den här rostiga patinerade skapelsen, en Simson Schwalbe från 78 som sagt var. Simson S51 Enduro från början. Från början är den då högre än normala modeller, men jag har gått åt andra hållet, sänkt den, byggt om stötdämpare och grejer och ny sadel, lackade allting och ja, fräschat upp allting. Vad är det för årsmodell? Det är en 88. Ja, det är en tvåägars. Första ägaren heter Gubb Jonas Olsson från Malung. Jag har kvitto sen han var ny. Oj, oj, oj. Det är coolt. Nu är det riktigt coolt. Härligt. Då börjar vi närma oss om en halvtimme är det start och vi kommer köra Boval och Ramsvik innan vi är tillbaka till Hunnebo idag igen. Ungefär en 3-4 mil blir det utav ut idag. Så nu blir det mycket blå rök över nejden här i Strani.